tider. Ja. Vilka tider alltså. Ja. Det drar ihop sig rätt så rejält. Får man nog vara väldigt svensk för att ha undgått. För att undgå att se kanske snarare. Ja. Mm. Fantastiska tider. Strålande tider, härliga tider. Ja. Pensionatparadiset. Hur var det med det där? Domodén och Julia Caesar. Ja. Julia Caesar, pseudonym. Mm. Allting går igen i tidens grums och mögel skrider eller stiger fram en skrämmande, eller ett skrämmande fantom. Fantomärt alltså. Mm. Jon efter pappa genom att det är Jonas. Ja. Mm. Mr. Walker går på fantomen, ja just det, Mr. Walker. Mm. Tydliga grejer. Tydliga grejer. Kära vänner. Mm. Vi skriver den 6 januari 2023 och då är det dags för ett fredagsmys. Men ändå alltså. 13 dagen. Mm. 13 dagen, ja. Det är liksom fredagen den 13, fast det inte är fredagen den 13 på något vis. Ja, fredag den 13 dagar efter jul då. Mm. Det är otur alltså för somliga. Mm. En del tycker ju om såna här lekar. Mm. En del tycker inte om att jag sitter och hummar och... En del tycker jättemycket om det och tänker, eller säger att det är rätt så praktiskt det där, så hinner man tänka efter vad egentligen menar han med det här alltså. Det kan ju vara, men det ska vara klart, alltså kortklart och enkelt på många håll och kanter. Det sitter ju i liksom, är det bra det där egentligen? Andemeningar, det kontextuella, att människor själva måste skapa bilder. Det var ju det där, ja, bildning, ja. Optiken, skapa bilder där. Ja. Sätta ord på tankar. Utan möjligheten att sätta ord på tankar är det ju väldigt, väldigt svårt att kommunicera dem. Det här med att människor kommunicerar med varann tycks bara liksom viktigt i det här folkbildningsprojektet. Så det blir liksom som ett litet spin-game alltihopa. Kan det vara så att några har tänkt på det där, tror jag? Kan det vara så? Kan det vara så att det är på något vis enda metoden? Det här med Pareto, breda massan där, de har 80% som följer 20%. Och sen får man höja nivån på den här lägsta delen då hela tiden. En inflektionspunkt någonstans alltså. 3 drar med sig 17, drar med sig 80. Det är ju så, nervositeten inom den djupa staten växer. Stressen är påtaglig. Det kan vi se över hela planeten nu. Och som alltid, det största av tack för det ni gör i det här. Det är ovärderligt för planeten framgent. Det här arbetet är viktigt. Alla är inte förtjusta, alla är inte nöjda, alla är inte glada. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon, ja. Och naturligtvis det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se också. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten i det här. Det kanske finns tankar bakom alla de här grejerna. Det är kanske inte bara tillkommit av en slump. Inte här, ens här. Nej, ens alltså. Enslinje, kurser, kursändring. Det är lite att ha med opinionsbildningen. Det finns en analogi i det där, tror jag. Ja, ormar man sig riktigt kan man få till det, ja.
Så är det ju. Mm. Anders Lindberg, jag tycker inte om mig så mycket. Jag tycker inte om honom så mycket heller. Och vi har ju träffats en hel del sådär och pratat en hel del. Haft vissa debatter till och med också faktiskt. Mm. Sådär. Anders, ja. Gammal spindoktor på Sveavägen. Hedlig, men ingen propaganda, ni ser det inte. SD-trollen stormar nog gärna riksdagen och Trump visa hur man river en demokrati. Mm, varför jävla demokrati menar han, tror. I dagens Aftonbladet. Jag vet inte. Det där verkar ju konstigt alltså. Vet han inte vad, liksom, vad det här är som händer, tror. Eller vet han det? Ja, man kan ju undra liksom. Faktiskt. Och försöket till statskupp i USA den 6 januari 21 var välplanerat alltså. Det är en av de viktiga slutsatserna från representanthusets undersökningskommitté som kom med sina slutsatser veckan före jul. Alltså, ingenting skedde av en slump. Nej, det kan man ju säga. Det är ju sant alltså. Men den här kommittén där, den var väl värre än den svenska den här kungliga kommissionen eller kungskommissionen i Paris, va? 32 där. Mm. Det är lite samma stuk nästan, tror jag. Och lustigt nog tycks det hänga ihop. Den gemensamma nämnaren tycks vara den här företeelsen, den djupa staten, som ändå Anders, ja, benägna bistånd då, alltså. Mm. Verkar lysa igenom det, och många börjar förstå att det är så här. Det här är kanske de mer centrala frågorna att på diskutera i de här sammanhangen. Vi kan säga så här, att utan den djupa staten hade det inte varit så mycket pandemi, va? Utan den djupa staten hade det inte varit så mycket ekonomiska problem. Utan den djupa staten hade det inte varit någon skuldmättnad. Utan den djupa staten hade det inte varit någon Ukraina-konflikt. Det hade inte varit någon konflikt under uppsegling i... ja... Taiwan. Det hade ju inte varit någon valfusk framförallt någonstans på hela planeten. Eller kanske det hade varit ändå, men... det hade definitivt inte varit samma omfattning och utsträckning, nej. Och ja, vilket år det här blir. Vilken start. Vilken klang- och jubelföreställning helt enkelt. Mm. Det är underbart fantastiskt att få göra det här tillsammans med er, det måste jag säga. Och... ja, kuppmakarna med Donald Trumps familj och ett knippe högerextremister i ledningen menade allvar. Alltså ex-presidenten försökte behålla makten genom att sprida desinformation om att valet skulle varit riggat och genom att ägga på sina mest extrema följare att ta saken i egna händer. Stormningen av Kapitolium på dagen för 2 år sedan blev kulmen på en högerextrem våg som började flera år tidigare och som ännu inte har klingat av. Nej, med höger och vänster, är det viktigt det liksom? Mm. Höger vinge eller vänster vinge på fågeln. Kan de flyga åt olika riktningar de här vingarna eller? Med lyckat resultat till målet då, i förhållande till målet. Går det bra eller? Jag är inte så säker på det alltså. Maken till billig kuliss kanske, ja. Men är man skolad med skygglapparna på och har, ja, jag vet inte vad, handflatorna framför ögonen, så är det inte säkert att det här blir så himla lyckat analysmässigt. Nej, det tror inte jag. Kan det vara därför de här kriserna är tillkomna, må hända? Ens, ja. Mm. Så där, ja. Det är det senaste exemplet på högerextremister som inspirerats av den 6 januari i den tyska Reichsburgenrörelsen. De hade planerat för dagen X då de skulle ta sig in i det tyska parlamentet och gripa politikerna. Var de där 4 det eller? Ja, men den 7, nej det var någon annanstans det var förresten. Ja, men ungefär alltså. Mm, det var lite, ja, den där branden med han, vad heter han, van der Lubbe, va? Mm. Det var också konstigt, ja. Men det är också samma nämnare i det där. Märkligt nog igen alltså. Hela tiden då. Ja. Men den här, de har ju tagit tillbaka den här
stämningstalan mot Donald Trump. Säger inte Anders något om det, tror jag. Nej, det gör han inte. Varför dra? Det lyfter han inte direkt i alla fall. Nej, det gör han inte. Och men den 7 december förra året stoppade över 3000 tyska poliser försöket till statskupp och grep de inblandade. Även i Brasilien använde missnöjda anhängare till tidigare högerpresidenten Bolsonaro samma retorik som Donald Trump om ett stulet val. Ja, när han förlorade. Vägar blockerades så det blev oroligheter vid maktskiftet. Alltså en maktskift kunde genomföras alltså ändå enligt konstitutionen. Ja. Ja, man skulle kunna säga att Donald Trump tagit fram en slags rivningsmanual för den västerländska demokratin. Fantastiskt alltså vilka slutsatser han kommer till i det här. Ja, alla komponenter finns där alltså. Desinformationen och de ständiga lögnerna forsade från Vita huset tills skillnaden mellan sanning och lögn helt enkelt hade upplösts. Verkligheten ersattes med begrepp som alternativa fakta. Anders är känd för att beskriva verkligheten utifrån sitt uppsåt och förmåga. Så kan man säga. Det ska man ge honom. I alla fall. Men det är ju det där med uppsåtet alltså. Dåligt liksom. Presidenten anklagade fria medier för fake news. När han blev kritiskt granskad och hans närmaste medarbetare Steve Bannon kallade media för oppositionspartiet. Trumps stödtrupper drev helt öppet hatkampanjer mot politiska motståndare genom sociala medier tills det ledde till våldsdåd. Och infiltrerat var det ju också det där av FBI. Ja. Det var ju så. Fast de FBI-killarna jobbade på CIA så det var ju både FBI och CIA på en gång liksom. Var det en setup det där, tror jag. Man kan säga att Anders, han är blåst i arslet som en lerjök. Det kan man säga. Och han twittrar på. Ja, det kan man säga. Verkligen alltså. Och någonstans, ja, det här med hatkampanjer alltså. Alltså Trumps stödtrupper bedrev helt öppet hatkampanjer mot politiska motståndare, inte såna här generösa, välvilliga, humanistiska litanier som Anders sprider omkring sig som en dyngspridare. Nej, inte alls alltså. Är det någon som har missat det här med Anders Lindberg? Hans fru har väl jobbat i EU, va? Hon har varit klimatpolitiker. En koldioxidknarkare helt enkelt. I den opinionsbildningsmässiga meningen. Solidariskt. Verkligen. Verkligen. Ja, vi får hoppas att folk är solidariska med Anders vad det lider. Som sagt, och när det stod klart att han höll på att förlora valet spred han lögnen om kommande valfusk för att minska legitimiteten i det hela demokratiska valsystemet och kunna sitta kvar alltså. Och den här manualen har nu gått på export till högerradikala partier i hela världen. Varför acceptera en valförlust när man helt enkelt kan vägra att avgå? Vem är det som har vägrat att avgå? Han har inte erkänt sig besegrad, det är väl det enda. Menar han på, hur menar han egentligen? Vad är han skriver här för något egentligen? Ja, det är märkligt alltså. Den fjärde punkten om valfusk i tankeveckorna. I Sverige har SD nätaktivister länge aktivt ägnat sig åt att minska legitimiteten i våra valsystem eller vårt valsystem. 2018 bildade man en Facebookgrupp för att rapportera valfusk och efter valet dök till och med en falsk valobservatör upp i svenska medier. Även 2022 försökte man sig på en liknande retorik.
sannolikt i tron om att man skulle förlora valet. Vi får se hur de agerar nästa gång. Ja. Men de andra tre punkterna i Trumps manual körs en länge på högvarv alltså. SD har byggt upp ett helt eget ekosystem av desinformationskanaler med flera hatsajter, egen tv-produktion och en armé av nätroll. I valrörelsen avslöjar tidningen ETC att detta medieimperium i själva verket styrs direkt in från SD. Ja, ja, då är det ju tur att den djupa staten inte finns då, för de skulle ju aldrig upptäcka det. Nej, i så fall. Aldrig någonsin helt enkelt. Ja, det är ju lite sådär halvkonstigt alltså. SD har även lagt stor kraft på att angripa enskilda journalister och politiker i sina mediekanaler. Efter terrordådet i Almedalen då Annie Lööf var en av terroristens uttalade måltavlor blev det till en viss debatt om hur SDs anti-Annie-kampanj påverkar, men den tystnar snart alltså. Den som idag vågar säga emot Sverigedemokraterna eller någon ledande SD-politiker får vara beredd att bli helt nedsölad i partiets olika mediekanaler. Jag vet inte om jag tror riktigt på det där. Faktiskt. Jag vet inte om jag tror på det där. Eller rätt sagt, jag tror på det där lika mycket som jag tror på SD. Så kan man väl säga. Det var ju det där med vingen och fågeln och så. Lite grann kanske. Lite grann kanske, ja. Och ja, de här nätreven, de kan fortsätta i veckor. Alltså man blir helt nedsölad alltså. Ja. Vad går då gränsen? Skulle SDs nätroll kunna tänka sig att storma riksdagen? Vänsterpartiets högkvarter, en centerpartistisk valstuga, alldeles säkert. Ja. Det är till att måla in sig alltså nu. Och man får väl säga så här att om det här ska vara en indikator eller så att säga en temperaturmätare på situationen, då får man anse att det är rätt illa faktiskt. Det tror jag. Ja. Jag tror väldigt lite skiljer den nationella rörelsens aktivister i Sverige från USA, Tyskland eller Brasilien. Om det är någonting nationalister har gjort gemensamt genom historien då, så är det att ta till våld alltså mot enskilda institutioner. Det som skyddar svensk demokrati är att inte att våra extremister är ovanligt timida, utan andra saker. Det första är våra självständiga institutioner. Ja, det är väl det va? Ja. Sverige har helt enkelt inte kvar mycket av auktoritär tradition i vårt institutionella blodomlopp. Nej, nej, precis alltså. Men detta är något vi måste värna och det är under angrepp minsann. Ja, och om i, ja, sådär alltså, men om tyranni, 20 lärdomar från det 20 århundradet av Stanford-professorn Timothy Snyder, Bonniers by the way, alltså, varnar han som första punkt i den här då, att för vår vana att anpassa oss till förändringar uppifrån, ta ställning själv istället i hans budskap. Vi har alla ett personligt ansvar. Ja. Lyd inte i förväg, skriver han. Nej. Det är konstigt det här. En auktoritär vändning eller övergrepp från staten är bara möjlig. De är bara möjliga alltså. Om en massa människor bara lyder order utan angivare är angiverilagar värdelösa. Därför skriver Snyder, måste vi värna yrkesetiken alltså. Ja, vad ska vi säga alltså? Jurister måste hålla hårt i rättsstatens principer. Det handlar om svenska rättssystemet, Anders. Har du glömt det? Du missar den delen. Jag vet inte. Hur var det där? Bajskletning kanske? Brunmålning? Lilla nutten, ja.
Ja. Mm. Även när justitieutskottets ordförande försöker påverka en pågående rättsfall. Eller kanske i framtiden en justitieminister. Ja. Läkare måste värna läkaretiken. Lärare sin etik och journalister sin journalistiska etiken. Ämbetsmän måste våga stå upp för sin självständighet och etiska principer. Ja. Även när det blåser och politiker vill tumma på regler och människors rättigheter. Skyddet i grundlagen borde vara starkare mot snabba grundlagsändringar och även för viktig demokratisk infrastruktur som våra val. Ytterst är dock Timothy Snyder rätt. Var och en kan själva göra hela skillnaden. Mm. Så är det ju. Konstigt det Anders håller på alltså. Ja. Den andra stora folk... Eller det andra är våra stora folkrörelser och tradition av förhandlingar istället för konfrontationer på arbetsmarknaden. Mm. Saltsjöbadsandan var bra. Mm. Tänk att vilken tur att inte Investor kom på att det var billigare att avlöna en fackföreningsledare än att ge hela lönekollektivet påökt. Ja. Vilken jävla tur alltså att de inte kom på det. Ja, vad ska vi säga? Hur många fackföreningsledare har varit... Ja, statschefer heter det ju inte egentligen här. Nej, det är kungen. Mm. Han som har känslor. Mm. Kungen är ingen institution. Det är ingen, det är ingenting formellt sådär, utan det är något väsen liksom. Jag tänker hur mycket tok man får se nu för din här. Ja... Det där är lite speciellt, må man nog säga. Statens roll i det här, jag vet inte. Genom att dra tydliga gränser för statens makt stärker vi andra institutioner som fackföreningar och civilsamhället och det fria näringslivet. Alltså frågan är han helt dum i huvudet? Har han tappat det? Han har inte så kul, va? Jag tror inte det. Det känns inte så helt enkelt. Och statens roll bör sällan vara att peka med hela handen. Ja, även detta måste vi värna. I klartext, när staten vill ha mer makt, mer repressiva lagar och mer kontroll, då ska vi dra öronen åt det. Och särskilt om det sker i samband med någon slags kris. För så ser den historiska erfarenheten ut. När förändringarna sker går det fort. Som när mänskliga rättigheter tas bort eller syndabockar pekas ut. Ja. Det gäller inte att dras med i det här då. Ett öppet samhälle bygger på fria människor, en mångfald av olika maktcentra. Det bygger på fria val och respekt för andra människors rättigheter och åsikter. Den 6 januari 2021 utarmades allt detta under stormningen av Kapitolium. Två år senare har dammet inte riktigt lagt sig och Donald Trump har återigen meddelat att han tänker kandidera till president. Men demokratin överlevde. Institutionerna höll. Människor gjorde motstånd. Om vi vill att det ska fortsätta vara så behöver vi rulla tillbaka alla fyra delar av Donald Trumps manual för att riva ner demokratin. Även i Sverige. Mm. Ja, Anders Lindberg. Nu är inte jag säker på att det är så många som tror på dig längre. Jag är ganska säker på att det är inte alls så många. Så kan det ju vara. Det där med att påverka Sveriges förhållande till främmande makt. Jag är inte säker på hur man ska se på det där. Skulle det vara så här att det här är ett folkbildningsprojekt helt enkelt och den djupa staten existerar. Då, Anders Lindberg, tror jag du sitter lite till alltså. Men man kan väl säga så här, det förefallet föga troligt att någonting annat ligger till grund för den här typen av skrivningar än ett rätt så starkt tvång. Mm. Ett stackel som vi brukar säga i den meningen. Mm.
Det är ju lite udda, stackaren Pilutta, som sagt var. SD-trollen stormar gärna, ja, riksdagen alltså. Och i anledning av det här också, nu så drar det ju ihop sig, och den här gruppen Sabaton har vi ju delat, ja, de har ju mycket om det här gamla liksom historiska skeendena, om Svea Livgarde och Gustav II Adolf, Karl XII. Sverige är ordförandeland i EU nu, där Anders fru brukade jobba. Ja, det är klart att med en EU-anställd fru, då är väl inte nationalismen höjdare. Nationalism är ingen höjdare annars heller, eftersom det bygger på ett stambegrepp. Det kan man ju säga. Det är väl därför man i USA kallar det för patrioter, va? Det blir mera landytan som är frågan då. Ja, tyvärr har ju inte vi någon konstitution värd namnet, eller något rättssystem värt namnet. Nej. Vi har ju den här folksuveränitetsprincipen istället för maktdelningsprincip, där de kontrollerar varandra, de här tre delarna. Alltså. Ja. Den lagstiftande, dömande och verkställande makten. Ja. Så är det ju, ja. Konstigt. Undrar man tänkt på de här sakerna. Alltså. Ja, det vet man ju inte riktigt. Nej. Eller så gör man ju det. Nu får vi se hur det är. Det lär ju visa sig. Det kan ju gå snabbare än man tror ibland. Först går det för långsamt, sen går det för snabbt. Eller, ja, man vet ju inte riktigt. Sabaton låt bortplockad från Sveriges EU-spellistor. Det handlar om låten Karl XII där alltså. Krigarkonungen. Speciellt alltså. Sista framgångsrika slaget vid Hollusin 1709. Posseneck, Possevidenter, ja. Livgardet, minsann, ja. The Royal Guard. Ja, där ser man hur det kan bli om det slumpar sig, om man får tid alltså. Ja. Jaha, och vi undrar ju jordblygt här nu. Det här har vi ju pratat om då, liksom att hur allting sitter ihop på det här. Och det här med knarkhandeln, och vi har tagit upp det på en föreläsning där. Och den geopolitiska uppgörelsen, och den är ganska bra att ta till sig nu här. För det händer ju en massa saker. Och vi undrar faktiskt, inte, ja, det är vi jordblick verkligen alltså. Och om det kan vara planerat allt det här, och är ett folkbildningsprojekt kanske gjort på så vis alltså, att det ska skapas en optik, bildning alltså. Ja, folkbildning, det kan vara så. Det kan vara så alltså. För vi minns när den här Joaquin El Chapo och Guzman då, den ökända mexikanska drogkungen, twittrade och ett svar då på Donald Trumps nya titel som USAs tillträdande president. Och den 19 januari 17 då, så lämnades Guzman ut då till USA för att ställas inför anklagelser och massa olika omoraliska förhavanden helt enkelt. Och ja, han överlämnades då till HSI och DEA för att ta sig i fängsligt för far. Alltså. Ja. Tweeten var på spanska, men översättningen, det här är ju tidigare, alltså när han blir president då, så han twittrade det här. Och det var ju lustigt att han lämnades ut dagen innan Donald Trump blev... Att de höll på det sådär, det var ju konstigt faktiskt, eller kanske inte så konstigt. Ja, Guzman startade ju tidigt på det här, med knarkhandeln, och han skapade rubriker
tidigare också, ja, eftersom han hade det här hemliga mötet med skådespelaren Sean Penn. Och, ja, han tog till Twitter för att göra sig hörd eller uttrycka sina tankar om Trumps vinst. Tweeten var på spanska, men översättningen indikerar att han indikerar hans summering av vad Trumps seger betyder för världen. Kandidaten för hat, konfrontation, rasism, förföljelse och kvinnohat som är så påtaglig i världen har vunnit. Vilken sorglig situation för alla. Ja. Det går ju trögt med det där talmansvalet också. Han blev nominerad igår till talman också av Matt Getz där, va? Var det så? Jo, jag tror det. Ja. Mm. Och så händer något konstigt då så här att Ovidio Gassman, alltså känd som musen, grep sin operation av säkerhetsstyrkor från armén och nationalgardet innan gryningen på torsdagen i staden Culiacán. Mm. Hans son, alltså säkerhetsstyrkorna besköts i samband med att de omringat följde med statsjeepar. Militären lyckades få kontroll över situationen och kunde gripa och avväpna kartellmedlemmarna. En av de här identifierades som Ovidio Guzmán och en av de utpekade ledarna för den så kallade Sinaloa-kartellen som tidigare leddes av den kände, ja, El Chapo då, Joaquin Guzmán då. El Chapo greps 16 och dömdes, ja, 19 då, alltså till livstidsfängelse i USA. Mm. Mm. Det här var ju konstigt alltså. Det med utlämningar, vilka grejer det var. Konstigt. Mm. Märkligt det där alltså. Ja. Man vet ju inte liksom, betyder det här någonting i tiden? Alltså är det signaler eller är det optik? Eller är det gjort för att man ska se det här, lägga ihop det? Kanske få en bild av det här. Verkar det på något vis koordinerat i alla fall, kan man ju säga. Ja, eller också blir det bara så här turligt, det är dagen innan och hej och hå liksom. Ja, dagen innan fredagen den 13 kanske till och med. Mm. Ja, torsdagens dramatiska gryningsoperation var resultatet av 6 månaders spaning enligt Mexikos försvarsminister Luis Crescencio Sandoval. Som svar satte medlemmar i Sinaloa-kartellen upp en mängd vägspärrar och blockerade infarten till Culiacán, och vägspärrar inrättas också vid stadens flygplats och den lokala armébasen Guzmán. Kunde alltså trots det eskorteras till Mexico City med hjälp av flygvapnet, uppgift. Men Mexiko, var inte det liksom genom... Är det så här? By the way, alltså. Kan det vara så här att den djupa staten är jätte välförankrad i, eller var kanske, jättevälförankrad i den mexikanska liksom statsförvaltningen. Det känns som att det skulle kunna ha funnits institutionaliserad korruption i Mexiko. Inte än. Lite kanske, i alla fall. Vad har de för telefoner? Känner vi igen märket kanske? Därav namnet som vi minns, kanske man skulle säga. Ja. Men det handlar väl om det var med det lilla helgonet i alla fall. I Karl Gerhards version. Ja, så var det va. Ja. Ja, som sagt. Det där är ju mycket märkligt. Alltså, då åker han dit här alltså. Striden mellan kartellmedlemmar och säkerhetsstyrkor fortsatte under eftermiddagen. Bilar sattes i brand, skottsalvor ekade på gatorna och statliga myndigheter uppmanade människorna att stanna inomhus. Ett 30-tal människor har skadats i oroligheterna enligt delstatens guvernör. Ja, skolor och butiker stängdes och sportevenemang ställdes in av säkerhetsskäl, liksom flygtrafiken. Ett flygbolag uppger att ett av deras kommersiella flygplan besköts då det förberedde sig för start. Vilken dramatik alltså. Mm. Anar de någonting? Tror. Mm.
Det är väl inte så att underrättelsetjänsterna har fingrarna i det där också? Det kan det väl inte vara? I narkotikahandeln? Storskalig narkotikahandel, då behöver man inga underrättelsetjänster och såna grejer. Kan flyga de här med militär hjälp. Ungefär som, vad konstigt att kokainet kommer från Kuba. De har inga odlingar och kokar där. Det är ju märkligt. Ja, men en amerikansk flygbas, det har de i alla fall. Ja, det är ju speciellt. Ja. Gassman greps även av myndigheterna för 3 år sedan. Det försöket satte igång en våldsvåg i Culiacán. Och vilken i slutändan ledde till att president Andrés Manuel López Obrador beordrade militären att släppa honom. Det var väl aldrig så att det var geofensat, nej. Geospatial datainsamling på gång liksom. Hur ska man annars göra? Kommer de anmäla sig frivilligt? Verkar inte så faktiskt. Enligt försvarsminister Sandoval är Gassman ledare för en fraktion av Sinaloa-kartellen som kallas Los Menores eller Juniorerna då. Fraktionen som antas ledas av Gassman tillsammans med 3 bröder, också kända som Los Chapitos och El Chapos söner då. Och Ovidio Guzman är efterlyst i USA för narkotikasmuggling. Gripandet sker dagarna innan den amerikanska presidenten Joe Bidens Mexikobesök på söndagen. Rättat i en tidigare version förekommer felaktig uppgift om när Biden besöker Mexiko. Men nu är det ju fritt över gränserna där, va? På något vis. Är det bra det? Jag tror inte det är så bra faktiskt. Jag tror faktiskt inte det. Nej. Och Sean Penn också, ja. Konstigt alltså. Ja. Ryssland kommer få det besvärligare än innan. Tidigare kanske man ska skriva då i rubriken. Men det är inte så noga i Svensk Dagblad längre. Sådär. Och det är liksom lite tiddelipom. Man har en egen biljett då. Som man sa i en sketch. Jag undrar om det var kul att vara legoknäckt i Ukraina just nu. Jag vet faktiskt inte. Den ryska vapenvilan som Vladimir Putin utlyste på torsdagen hann knappt träda i kraft på fredagen innan den bröts från båda sidor enligt nyhetsrapporter. Putin vill framstå som att han kontrollerar situationen, det tror militärexperten Paasikivi. Jaha. Och som sagt, Paasikivi, det får gå för vad det är. Ryssland kommer och får det besvärligare än innan alltså. Trots att Ryssland offentligt gick ut med att införa vapenfila för den ortodoxa julhelgen så fortsätter skjutningarna på båda sidorna i den hårt krigsdrabbade staden, rapporterar nyhetsbyrån AFP via Twitter på fredagen. Men om det handlar om att rensa legoknäktar så kan man säga så här att de kommer ju inte att sitta där i någon stilla julebön och vänta på att bli sönderbombade. Det kommer ju inte att hända. Nej, det kommer inte att hända helt enkelt. Och de har ju liksom fattat vad det här är för någonting nu. Undrar om Paasikivi har fattat det, som sagt. Vi pratade om det förra gången och ja, vi tror han har begripit det ändå. Alltså. Så jag tror att folkbildningen... Vad har han gjort då, tror jag? You never know until you know. Men något har han ju gjort det som är tvungen att ställa upp på det här jävla spektaklet. Så är det ju, helt enkelt. Ja. Rysslands president Vladimir Putin beslutade dagen före att vapenvila gäller från
12.00 rysk tid fredagen den 6 januari och fram till midnatt natten till söndag. Eldupphöret utgör totalt 36 timmar, rapporterar AFP/AP. Ukrainas president Volodymyr Zelensky avfärdar strax efteråt Moskvas utspel med att Ryssland bara försöker utnyttja högtiden som en ursäkt för att omlokalisera sina soldater. Ja. Vad sa Lavrov då? Ja, om man inte avmilitariserar den där historien, Ukraina eller vad man ska kalla det för. Avnazifiera. Neutralisera. Då skulle den ryska armén ombesörja saken. Ja, det är ju speciellt då. Det är faktiskt Putins vapenvila inför den ortodoxa julhelgen ifrågasätts även av experter. Det spekuleras om varför de ryska soldaterna behöver en respit. Man skulle också kunna tolka det som att nu lägger ni ner vapnen och ger er, eller också så löser vi det militärt. Alltså. Det skulle kunna vara så faktiskt. Det är trots allt så här att överraskningsmomentet är... Det här med liksom paramilitär verksamhet med utländska instruktörer, alltså. Är det så att det kommer så kommer det nu, alltså. Det verkar inte bättre. Speciellt, alltså. Det är ju så. Varför utlysta den här vapenvilan? Då säger man ju då från Paasikivis håll att Putin vill framstå som en värnare av de sanna kulturella värdena, alltså som Ryssland säger sig vara i konflikt med gällande resten av världen då. Det är ett tillfälle att utmåla sig själv som förespråkare för rättvisa och godhet och därigenom övertyga folk om att de gör rätt i det här anfallskriget mot Ukraina. Överste löjtnant och militärstrateg vid försvarshögskolan och allt, alltså. Ja, det är också ett sätt för Putin att framstå som att han styr händelseutvecklingen genom att utlysa den här vapenvilan då. Enligt Paasikivi är en annan drivande faktor för Putins vapenvila att de ryska soldaterna på marken behöver en respit eftersom de är hårt trängda efter ukrainska framgångar under hösten. Ja, ryska soldater är sämre utrustade än ukrainarna, säger han. Joakim Paasikivi har svårt att tro att vapenvilan skulle hålla. Ukraina har redan sagt att det här är hyckleri och att man inte kommer att ha någon vapenvila. Och att det bästa sättet för ryssarna att ha en vapenvila då är att åka hem, alltså till Ryssland, säger Paasikivi och fortsätter. Jag tror inte att det blir någon vapenvila och jag tror att Ryssland kommer att få en besvärligare situation än innan. Varför avfärdar Ukraina vapenvilan för då? Ja, Ukraina blev utsatt för en fullskalig invasion 2022 efter 8 års krig då. Det är fullkomligt absurt eller bisarrt att den som har attackerat, ockuperat och annekterat landet skulle kunna säga vi gör ett uppehåll i några timmar för det är högtid. Tidigare har man inte respekterat några som helst högtider. Det ser så där ut nu, va? Gör inte det? Det här är inte så svårt att genomskåda, tycker jag. Jag tycker att det klarar de flesta av nu. Jag tycker att det borde vara så i alla fall. Ja. Nu viner piskrappen minsann mot stacklad media. Tungan är blå kanske, rent utav alltså. Det verkar inte bättre. Nej. Och det här med avnazifieringen, ja. Nazisternas ockupation av Norge. Tunnlar. Fan i helvete.
Det sägs ju, det viskas från norska fåglar som sätter i träden. De kom flygande längs E14. Från Trondheimhållet. Det har grävts massa. I Norge. Under Oslo också. En sån här borrmaskin blivit någon. Glömde borrmaskiner i schaktet. Ja, ni är lite för stor för att bära bort sen fick stå. Alltså. Mm. 2 års fängelse efter otillåten bunkerfest. Alltså. Jaha. Finns det massa bunkrar under Oslo? Alltså? Ja. Var det inte där någon film som kom nu på Netflix också? De hade... Ja, jo, det var det va? Just det var det. Ja. Det var några, själva lösningen på knuten på gåtan där med det här trollet. Va? Det var lite åt det hållet. Någon hade grävt ur det där. Konstigt. Mycket konstigt med Norge överhuvudtaget. Verkligen konstigt. Jag vet inte. Undrar om det sitter ihop på något vis. Kanske norsk hydro. Ja. Ingi Farmer kanske. Herbert Lickfett. Norska atomforskning. Norska motståndsrörelse. Styrs från Stockholm. Ja. Via telenätet. Ja. Tänk att tyskan aldrig kom på det. Vad hette han då? Birkeland va? Christian Birkeland. Vad hette han så? Atomforskningen där ja. Det var ju väldigt mycket med det där alltså. Och han motståndsrörelse killen blev inte han. Var inte han pigg på att Israel skulle bli en kärnvapenmakt där för mig? Hette han Haugen va? Typ något sånt i alla fall. Han gjorde ju världens karriär där. Alla konkurrenterna dog där. Man bara, ja. Det är inte dugg genomskinligt alltså. Och för att inte tala om Wiklands avhandlingar som kom på driven där. Alltså. De drev böljande blå liksom. Ja, och det gällde ju inte, det var ingen sån atom. Han skrev ju visserligen ett brev angående det här med sin atomforskning till Wallenberg då, som man tillsammans hade varit med och startade den norska hydro med. Ja, just det gjorde han ju. Ja, men det glömde han bort sen, eller alla andra glömde bort det. Jag vet inte, funkar det där egentligen? Konstigt, absolut. Det måste vi säga, alltså. Och nu är det bunkerpart, otillåtet, höll jag på att säga 2 år då, eller 2 år till fängelse efter den här bunkerpart-grejen då. Ja, vad sa Lavrov då egentligen? Jo, han sa ju som jag sa där nyss att ja, på lördag så, ja, då blir det en fråga för, har ni inte gjort det innan så blir det en fråga för den ryska armén. Men de kanske ska, ja, inte vet jag liksom. Skicka brev eller hur fan ska de lösa det där då? Han sa ju faktiskt, så kanske inte menar allvar. Ja. Putin han sa någonting om bomba över jul alltså. Sådär. Så alltså. Ryska julen börjar ju nu alltså. Sådär alltså. Ja det är ju lite udda alltså. Hur visar Q att partisystem är ett verktyg för den djupa staten? De här omröstningarna i USA. Hur fan går det där egentligen? 11 gånger också. Utan, och han hänger i alltså. Kevin McCarthy. Det är inte det speciellt alltså. Det verkar precis som att han kan inte välja så alltså. Han är tvungen att göra sig själv till åtlöje i de här sammanhangen. Han, som en rhino liksom på något vis. Republican in name only då. Det verkar lite så tror jag. Inte så dumt alltså.
Kanske smart, kanske bra optik, bra bildning, bra folkbildning kanske. Ja, det verkar bli tjurigt. Hur många omröstningar kan det bli då, tror jag? Ja, ska vi våga oss på att det blir 17 kanske? Jag vet inte. Den här Q-prylen alltså. Det är bokstaven 17. Vem är det som är den där Q egentligen? Det kan man fråga sig. Det där är ju speciellt. Och om man nominerade Donald Trump där till Matt Gaetz gjorde det. Till talman. Ska han bli talman? Tror. Det är ju en väg då som blir någon tråkig historia där för Nancy Pelosi fanns i de här. Ja. Och sen blir det liksom explosion och kåken och ja, ett och annat högmålsbrott och så vidare. Men frågan är, är det riktigt bra alltså? Det kanske är bättre att göra ett pedagogiskt exempel av allt det här. Ja, men vad skriver Anders Lindberg? Han skriver ju implicit då alltså, eller kontextuellt, att det är liksom Donald Trump som bestämmer. Ja. Och han är med fan inte... Ja. Fast det är ju inte residenten heller, va? Nej. Ja, frågan är vem som är vad här alltså. Men hur ska man visa det? Då spelar det ju liksom egentligen... I det amerikanska fallet kan man ju säga så här. Om då republikanska partiet inte klarar av att nominera det här och sen så spelar han den här bakgrunden alltså. Och det är han som är partiledare för det där partiet. Det blir inte McCarthy med det då. Det är lite så här udda kanske. Och det innebär ju att en yttre kraft eller person styr hela landet då i princip och har utredningsmakten i sin hand. Ja. På tal om vingarna på en fågel, spelar någon roll egentligen? Vänster, höger i det fallet. Det går inte bara att en vinge flyger till ett visst givet mål och så den andra flyger någon annanstans. Alltså, så fungerar det inte fåglar. Det är många svårt att förstå det alltså, men det går inte. Inte ens små fåglar som flyger längs E14 och twittrar. Anders twittrar. Elon Musk twittrar. Ja, och Jerikos murar faller. Idag är det någon händelse i Högsta domstolen, tror jag, i USA. Jallarhornet. Trumpeter kanske. Det kan ju vara så. Det är väldigt mycket som ligger i startgroparna. Man kan säga att det är grupperat i utgångsläge för anfall. Och det är inte bara i någon form av militär mening eller kinetisk militär verksamhet. Eller kinetisk militär mening kan man väl säga. Så nej, utan det gäller även opinionsbildningen alltså. Det är ju det som är själva poängen i det här. Det handlar om informationshantering. Har man opinionen med sig kan man göra vad man vill. Har man inte med sig kan man göra någonting. Har de förstått det här, tror? Kan det vara så? Jag är osäker alltså. Jag är djupt osäker. Mycket udda faktiskt, helt enkelt. Ja. Och som sagt, det här med partiserade, hör man nästan liksom med partier. Det handlar om partisering. Det handlar inte om att låta verkligheten då, eller den bästa beskrivningen av verkligheten, verka ledande. Nej. Det är partiseringen som är det primära, helt enkelt. Ja. Jag vill inte framstå som en dålig förälder. Men om du har fel då? Är det barnets bästa som är det viktiga eller att du framstår som en bra förälder? Vad tror du blir värst på barnet på sikt? Lite så kanske. Man ska tänka också nu. Ja.
Och det där med vapenbilarna, alltså. Omvärlden är skeptisk. Ja, man undrar helt enkelt. Och det där är ju jättekonstigt, alltså. Och då säger man å ena sidan då att ja, den rysk-ortodoxa julhelgen då anges som skäl då från Vladimir Putins sida och Kremls sida, alltså. Mm. Men som sagt, de här legoknäktarna är ju inneslutna i de här fickorna. De kommer ju liksom inte därifrån. Och så blir det tyst. Ja, de blir inte ens beskjutna längre. Nej. Kanske någon anar att nu är det fullt chockat, liksom. Mm. Nu händer något snart. Mm. Det kan ju vara så i alla fall. Det ser ut som det skulle kunna ligga lite parallellt i de här, eller ja, ur de här olika perspektiven. Mm. Det finns en viss koordination i det här. Mm. Ja. Men det kan man ju andra sidan slå upp och sen kan man ju fördröja, förskjuta och så vidare. Mm. Så är det ju. Men man kan inte hålla på och mobilisera en massa förbanda kinesisk militärverksamhet och tro att de ska stå ute i terränglådan liksom och bara finnas till liksom hur länge som helst utan att det händer en massa saker, för det gör det. Mm. Det är lite så. Mm. Mycket speciellt, alltså. Det här, ja, finns ett ord som beskriver det här då, och det är cyniskt, säger Ned Price, talesperson för USAs utrikesdepartement, om Putins påstådda planer. Vår farhåga är att ryssarna skulle kunna försöka använda en tillfällig paus i striderna för att vila, återuppbygga, omgruppera och i slutändan anfalla igen, fortsätter Price, alltså. Ja, ja. Ja, USAs president underlivsporslin där, eller resident underlivsporslin, beskriver det som intressant att Putin kunde bomba på juldagen och nyårsdagen, men nu vill ha ett eldupphör. Okej? <Okay? laughs> Ingen hänsyn till att bara rysk jul är på liksom ett annat ställe i kalendern, och inte så det var, nej. Nej, det vet jag inte. Ja. Oh. Jag tror att han försöker skaffa sig lite andrum, han, ja, säger Biden och syftar på Putin. Ja, mm, eller hur? De här lirarna som jobbar på protokollet i så att säga, presidentsammanhang, har de tagit helt upp av manuset, eller? Mm. Ja, ja. Men får vi glada så länge jag inte ser Putterfnask eller sådana grejer. Mm. Ja, ja. I sitt dagliga tal på torsdagskvällen sa Ukrainas president Zelensky att Ryssland försöker använda julen som en täckmantel för att åtminstone ett kortvarigt stoppa Ukrainas soldater i Donbass och för att kunna flytta utrustning, ammunition och mobiliserade män närmare våra positioner. Ja, vad kommer det här att leda till? Bara ytterligare ökade dödssiffror, sa han. Ja, det kan man säga. Det kan man säga. Det kommer inte bli några återuppstånd. Alltså det kommer bli ökade dödssiffror. Alltså jag tror att det med tiden kommer klarna ut ganska ordentligt. Eller klaras ut ganska ordentligt. Att det här handlar på något vis om legoknäkteri. Alltså. Ett jävla gissel det där. Alltså. Mm. Man kan ju liksom inte ha stående arméer av legoknäktar i landet. Vad är det för jävla, vad är det, våldsmonopol liksom? Ska konstaplarna rycka ut där i sina gamla biloveråler, höll jag på att säga, men ja. Och ge sig på folk som åker bepansrade fordon och inte ens, det är inte ens finkalibrig eld de håller sig med, va? Nej. Nej, det är väl sådär, va? Skulle jag säga. Mm. Det är, ja, på något vis. Det är så att Zelenskyj tycker att ryska medborgare ska lyssna på det här och kriget kommer vara slut när era soldater antingen lämnar eller att vi driver ut dem härifrån, säger han. Mm. Tänk, det finns några lösningar till på det här. Det gör det ju faktiskt.
Ja, det blir ju spännande att se vad det här blir för någonting den här helgen. Och det är klart att överraskningsmomentet i militära doktriner är en hyfsat central pryl helt enkelt. Mm. Det är bara i västländsk media det fungerar lite annorlunda. Ja, det är ju det alltså. Mm. Och att de framställer sig som sådana åsner som de nu framställer sig som, det får man ju nästan se som anmärkningsvärt alltså. I den meningen. Hur kommer det sig att man väljer att göra så egentligen? Vad beror det på? Mm. Det verkar ju som man vill förmedla någonting i den meningen då. Jag tycker det verkar så i alla fall. Ja. Men kommer Anders då erkänna då att Aftonbladet är en väldigt konstig informationshanteringskanal? Ur ett perspektiv som beskriver verkligheten. Kommer han säga det här förlåt? Alltså? Nej, det kommer han inte göra. Han kommer inte att göra det. Nej. Vad konstigt. Ja. Och man kan väl säga så här att i det här så har vi ju liksom olika modeller, beskrivningsmodeller. Man får ha liksom en så här ser det ut i det stora hela då. Men man kan minska ner och så det blir lättare att förstå och titta på. Och då kan man säga så här att den här senaste historien med den här chefens privata fjällresorna som vi tog upp senast där. Och naturligtvis i Calcutta då. Och där den här Jonas Walker, Jonas Walker, alltså Jon efter pappa och så. Och som Fantomen i efternamn då. Mm, eller hur liksom. Ja, men jag vet inte. Men visst, naturligtvis i Calcutta liksom. Var annars då? Det är ju bara så. Ja, och man måste väl nästan ställa frågan nu så här, hur mycket skit måste flyta upp till ytan alltså innan ja, människor inser att det alltid har varit institutionaliserad korruption i det här landet i allt väsentligt. Jag menar, Stockholmsbyråkratin är känd alltså. Globalt. Ja. Och det går igen. Och det är inte så svårt att hitta. Vad är det mer som finns globalt som kan kopplas till Sverige då? Ja, alltså då var Sverige en stormakt. Det är alla överens om i alla fall. Så långt, so far, so good. Och sen blev det centralbanken på en jävla massa håll och kanter. Ja. Och sen då gick liksom den djupa staten ner. Under, det var en ubåt på något vis. Alltså då dök den. Mm. Det gjorde den igen. Ja. Den dök som Vasa kan man säga. Ja, ja. Och cheferna använder alltså kommunens bilpool för att åka till fjällen och på sommars skärgårdsresor. Och kommunen kommer inte att skärpa kontrollen av det här bilkörnet ändå alltså. Det beror på att Jon efter pappa, alltså Fantomen. Där, ja. Alltså det är min bild att det är väldigt ovanligt att sånt här sker, säger då kommundirektören Jonas Walker. Jag vet inte, hur skulle det se ut om man sa tvärtom då? Min bild är att det här är väldigt vanligt att det existerar hela tiden. Men vi väljer att inte göra någonting åt saken, så kan han knappast säga. Vad fan ska åsna, men hur många saker ska dyka upp då? Är det någon som tror på allvar att Deripaska inte agerar för Vladimir Putins räkning? Det var ju liksom, det sa man ju då från början från MSM då, eller Mainstream Media. Det var ju hans hejduk, men i själva verket så visste man ju att han var en oligark liksom, och han har tagit ryska statens pengar. Men det kan ju vara så att Oleg Deripaska har förstått det där med att han inte hade skrivit på det här pappret om den här fabriken, och alltså han glömde bort att ge tillbaka Putins penna, författandet av historien. Nej, men det vet inte jag alltså. Och om vi då leker med tanken sådär, och vad han har gjort då, Deripaska. Han har ju då lämnat bidrag helt enkelt. Var en schysst kille sådär. Och bidrag till Mittuniversitetet till exempel. Giffarna. Timrå. Och så vidare och så vidare. Sådär. Det känner han till Skifu, tror. Kan det vara så? Ja, jag vet inte faktiskt. Men det kan vara så. Mm.
Mitt universitetet, ja. Mm. Undra om de har gått i en fälla. Mm. Undra om den fällan slår igen. Mm. Ja, på någon annan institution kanske rent utav. Ja, vem vet alltså? Vem vet? Vem vet, ja. Tänk om de har skickat ut små fåglar, små svalor som kommer med våren. Ja, tänk. Så det kan bli här i världen. Mm. Konstigt. Mm. Ja, tänk om man var så dum så. Man lät lilla fågeln. Och titta om det var ett bo som den ville bo i. Mm. Det var korkat gjort. Mm. Och nu kommer lilla fågeln tillbaka. Mm. Undrar hur många det är på mitt universitet som sitter i hissen. Om vi uttrycker oss. Ja, kanske lite väl, vällovligt. Jag vet inte. Ja, och det här är ju, man gör ingenting åt det här. Istället för då så, ja, han hade, fick ju fint jobb sen också för säkerhets skull. Och enligt, det här skulle inte kunna hända enligt de ansvariga på kommunen, så har man en noggrann kontroll av bilpoolens fordon. Alltså varje månad registreras alla som använder fordonen i körjournal med uppgifter om körsträckor och bränslekostnader, så att ingen anställd ska kunna utnyttja bilarna på fel sätt. Och ändå så verkar det här inte fungera. Varje individ och tillfällen då bilarna används registreras, säger kommundirektören Jonas Walker då alltså. Ja, han är den högsta ansvariga tjänstemannen på Sundsvalls kommun. Mm. Alltså han måste ju få löneförhöjning efter det här alltså. Det är det ju. Och jag vet inte, har han varit inblandad i den beskrivet då? Det verkar ju liksom vara rätt många inblandade i det här. Och här är det ju, talar man ju om för Calcuttaborna då att det här är iskallt alltså. Det här kommer på fortgå. Det ska inte hända någonting. Nej, det är bara att blunda och köra på här nu. För det här har vi alltid gjort. Mm. Det så kan det i alla fall inte vara någon annanstans i Sverige, tror jag inte. Framförallt inte i goa gubbars andas stad. Ja. Då fräser Conny som en katt, om man säger sådär alltså. Och ja. Ja. Ja, med rätta naturligtvis. Alltså. Ja. Det är illa där alltså. Det är inte konstigt, de här bolagen som de här familjerna. Rederier och allt vad det var. Mm. Jag håller på en del genom åren. Men i Stockholm inte alls. Nej, det heter Stockholmsbyråkrati av en anledning. Jag vet inte. Ja, som sagt. Ja. Trots det här tog det lång tid innan någon på Sundsvalls kommun reagerade på chefens bilkörning. Vid ett tillfälle blev det fel på alkoholåsen på alla bilpoolens fordon. Personal från kommunen fick då åka ut för att försöka få igång en mängd bilar i olika delar av Sundsvall. Och ändå reagerade ingen på att bilen som chefen körde befann sig i Vemdalen utan tillåtelse. Ja, men det är på skidsemester alltså. Ja, nej. Först efter att det gått nästan ett år, den 14 januari 22, alltså, upptäckte man chefens flitiga bilåkande. Ja, han fick då en skriftlig varning för att han hade vid upprepade tillfällen förlagt sin beredskap utanför Sundsvalls kommun då, alltså. Ja, och för att han utnyttjat kommunens fordon för privat bruk. Alltså. Men chefen får arbeta kvar och har idag ett annat toppjobb på kommunen med en månadslön på 62 papp. Alltså. Ja, ja. Det där är ju fan med helt otroligt bra alltså. Och det är väl inte att kanske begära, eller det är väl kanske att begära för mycket att Calcuttaborna ska liksom reagera så här. Snabbt alltså, det kommer ju inte att hända. Men det måste fram nu. Mm. Men det måste svida också. Det går liksom inte bara att sköta sig själv och skita i andra och tro att det här samhället ska bestå. Det är passerat den Rubicon-punkten. The borderline liksom. Ja, nästan i alla fall.
Ja. Att det tog sån tid innan chefens många långa resor upptäcktes berodde enligt Jonas Walker på att det var mitt under coronapandemin, alltså då många av de vanliga rutinerna inte hanns med helt enkelt. Det är en förklaring som jag har fått är att det var under pandemin och då var det ju ganska speciella omständigheter samt att personen i fråga hade beredskap. Det har gjort att det inte stack ut på samma sätt som under normala omständigheter. Alltså, ja. Jo, det är klart att du skulle erkänna så, det verkar väl lite eljest kanske. Mm, det händer ju inte det heller. Nej. Det verkar som att man håller i. Varför? Var det så att man ville lägga sig ner och visa strupen och det här mjukdelar? Mm. Tror man att man hade fått göra det då? Nej, det hade man inte fått göra. Det är lite bakvänt det här. Alltså. Det gäller att visa ungefär som den. Vad är det här för system? Hur funkar det här systemet? Är det någon idé att rösta på de här partierna? Ja, men om Donald Trump kan bestämma över hela kongressen utan ens vara med i den. Liksom. Ja, och inte på något sätt. Ja, men vad då liksom? Ja, men spring och rösta bäst ni vill då. Mm. Och de kan ju inte skylla på röstfusk kanske. Nej, det är inte läge för det riktigt nu tror jag. Nej, det är ju inte det. Och det vet man ju inte om Jerikos murar liksom, man börjar få sprickbildning nu här. Så här dags på dagen. Den här dagen. Mm. Jag vet inte. Ja. Oh, Bronson Brothers, ja. Ja. Oh. Det var någonting med Jerikos murar som rämnade där, tror jag. Det var något trumpeter inblandat också. Så. Men det kanske... Taliho, liksom. Ja, och ingen skillnad för kriget om Putin försvinner nu. Ja, säger då en professor här i öststatsforskning som heter Stefan Hedlund. Andra kommer att ta vid med samma agenda. Det hat mot Ukraina och mot demokratin i väst som Kreml har hamrat in har nu slagit sig djupa rötter att definiera Ryssland, skriver han alltså. Ja, tänk vad konstigt som det kunde bli alltså. Mm. Mm. Ja, det är så fantastiskt i alla fall, det kan man säga så här. Den här självrevisionsuppskjutande mätnaden som vi har alltså. Ja, det är ju som det är ett bra ord alltså idag. Men det är nog slut på det nu va? Känns som att det behövs inte så mycket. Det behövs lite Bronson kanske, om det skulle bli en sån. Eller skulle kunna någon Carrie Lake-grej där kanske. Eller ja, någon sån här liten pryl och sen skulle det kunna vara lite... ja, det är omröstning idag igen så hinner ju med en par sex stycken kanske eller sådär. Ja, men godkänt på 70. För McCarthy, då får vi nog anse att det börjar bli lite då luktar det action på annat håll också. Det gör det. Det kan inte vara så kul att sitta insluten i de här kittlarna så. Men det ser, jag vet inte. Strelko, kommer någon om ja, det kan man stå någon alltså. Det hände typ det där alltså, i fält. Det får man nog ge. Och så försvann han på något konstigt vis. Och vart han osans med Kreml också sådär. Mm. Men det var ett litet signum över hans MO liksom, eller modus operandi då sådär. Mm. De här inneslutningarna. Nu kommer de tillbaka på något märkligt vis. Vad tog han vägen? Där. Mm. Han dog. Kanske, ja det vet man ju inte. Ior Strelko. Det var mycket märkligt det där. Faktiskt. Det är väldigt, väldigt, väldigt många saker som går ihop nu alltså. Och värdet på guld kommer att öka dramatiskt, står det i privata affärer. Okej, värde, vad är det för någonting? För vem? Vad är värt någonting? Varför? För vem? Och så vidare.
Vad är guld värt? Ja, det är värt guld. Mm. Det är dags att fundera på det där med värde snart. Alltså. Många som har extremt svårt att ta till sig det där. Ja, det är så trist historia. Och det har egentligen varit en konstig kupp här, så att säga. Mm. Det handlar om den djupa staten alltihopa. Mm. Den har pågått i några 100 år. Ja, det har den gjort. Faktiskt. Mm. Trevligt värre då kanske. För några, eller allt färre. Och kanske inte fullt så trevligt för alla andra helt enkelt. Ja, jag tror att... det här... massinvasionen, höll jag på att säga, men de här migranterna, hur fan alltså, hur kommer det där sig alltså? Mm. Och vad ska till alltså? Det som ska till är att människor vaknar i skallen alltså, det är där det ska sitta förändringen. Det andra spelar egentligen inte stor roll alltså, om man blir längre eller kortare eller sådana här saker, det spelar har mindre betydelse alltså. Andra kommunikation med människor mellan i alla fall då. Det är ju det. Udda grejer alltså. Det måste jag säga att jag tycker. Ja. Och ja. Ingen talman i USA trots 11 försök. Alltså, men nu är det ju en ny dag. Då skulle det bli en 6-val till här då. Ja, då blir det kul. Mm. Men nästan lite larvigt i så fall. Måste jag säga att jag tycker det. Mm. Men å andra sidan har jag full respekt för att man får ta vad man har, som Kajsa Berg sa, och det är möjligt att man behöver ta, och det finns många människor som fortfarande tycker rymdödlor, frimurare, dimensioner, energier, you name it alltså, är det som verkar leda. Jag fattar inte riktigt där dock, måste jag säga. Jag förstår inte riktigt de här människorna som håller på med så att säga kinesisk militär verksamhet. Tar man inte till sig de här grejerna alltså? Påverkar det liksom, hur ser den strategiska planläggningen ut i den delen alltså? I förhållande till energierna och i förhållande till Rothschild eller sådana här. Vad gör Rothschild en sån här dag till exempel? När den här situationen ser ut som den gör i Ukraina. Vilken roll spelar Rothschild nu här? Hur har han lagt upp det här? Hur ska det här utvecklas, utifrån vilket syfte då, och så vidare och så vidare. Men de här motiven får man ju aldrig höra då, det kommer ju aldrig något i den annan sådär. Av någon anledning som jag fortfarande är omöjligt kan räkna ut vad det kan bero på alltså. Jättekonstigt. Nej, inte alls konstigt faktiskt, lustigt nog alltså. Ja. Ja, man får väl se tiden an så att säga i stilla avvaktande. Och ja, det där med situationen idag, den är nog mastodontiskt mycket mer dramatiskt än vad vi förstår i allmänhet, eller människor förstår i allmänhet. Ja. Jag menar, att Kina och Ryssland säger uttryckligen explicit att även vi är strategiska militära partners, det innebär ju då någonstans att då koordinerar man sin verksamhet militärt. Alltså är det så att den ena gör en militär insats, så kommer det så att säga att koordineras med den andra parten. Mm. För att inte ge backlash-effekter eller så att säga spridningsrisker och så vidare. Ja. Mm. Kan de ha tänkt på det här verkligen? Eller har de inte räknat ut det liksom? Riksrevisionen granskar lärosätenas skydd av forskningsdata. Mm. Lärosätena, Mittuniversitetet, Karolinska institutet kanske? Mm. Är det bara forskningsdata de ska titta på då? Lärosätenas finansiering kanske? Ja, men de kan inte gärna... Om man nu, det finns forskningsdata här och sen har man en finansiär som Deripaska. Ska man förneka
Vad sa den där som Martin Stensson ringde till? Han hade ju fått en massa bidrag av Knut Alice Wallenbergs stiftelse, va? Var det inte så? De bara delar ut pengarna och sen hoppas de någon gång att det här ska liksom... Ja, de måste ju be och kolla om några år. Liksom. Har det blivit något eller? Det finns liksom ingen... Inga så att säga, utredningsdirektiv i den meningen. Nej, nej. De är inte målsökande de här finansieringspengarna så att säga. Som skapande målsökning. Ja, jag vet inte fan. Alltså, det skulle de inte göra. Då skulle man inte ha sådana här finansiärer. Det verkar ju direkt olämpligt alltså. Nu ska vi forska på det här och det kommer bli bra för våran verksamhet som bygger på enskild nyttomaximering. För senare får samhället betala för det, men c'est la vie liksom. Ja, ja, men det kan man ju fundera lite på om det är bra eller dåligt då, kanske. KTH-forskaren sågar före finansinspektionschefen och han är väldigt passiv. Och det här är en artikel som är lång och tråkig och så vidare. Men det är några detaljer i den här artikeln som är klart värda att, så att säga, notera. Och en av de här artiklarna som man måste faktiskt reagera lite på, det är ju det här med lånen alltså. Och så att säga... Ja, han var väldigt passiv när det gäller avgifterna som bankerna tar ut vid brutna, bundna bolån. Alltså man säljer och får man betala en slant då för deras uteblivna ränta. Ja, och det här motiverar man då genom att, ja, de har sådana kostnader för upplåningen. Ja, det där är ju speciellt alltså. Och den här människan som säger, Rickard Engström, han forskar och undervisar i bostadsfrågor och konsumentskydd vid KTH då. Och han är inte nöjd med FI-chefen Tedén alltså. Och Tedén, han har inte, var inte på hugget när det gällde Swedbank och SEBs penningtvätt. Var inte heller på hugget på, nej. Han verkar inte ha varit på hugget på någonting. Jag vet inte. Nu ska han vara riksbankschef. Jag skulle säga att han är så in i helvete på hugget kanske. Rakt igenom. Och det här är ägnat att bli exakt som det ser ut nu. Den här frågan kommer ju upp nu. Och nu börjar jättemånga människor förstå liksom att vadå upplåningskostnader? Ni lånar ju inte de pengarna ni lånar ut. Fan, det slutade ju för fan folk i allmänhet att tro, för nu är det bra länge sedan. Alltså. Det är ingen som tror på det där jävla drabblet längre. Så vad är det de ska ha ersättning för alltså? Ja. Han tycker dock att bankerna ska få en ersättning om lånet bryts. Men att det samtidigt måste finnas transparens i avgifterna som annars lätt drar iväg. Han låter ju som han hette Walker och var, ja, son till ett jon och ett as liksom. Ungefär faktiskt då. Och den som löser lånet får inte någon specifikation från banken med hur beräkningen har gått till på den här kostnaden. Men vad är det här för jävla dumheter egentligen? Det kan man säga är mycket speciellt alltså. Men vad ska de ha betalt för? Amortering, morte. Död. Döda pengarna. Det är lån där. Skulder. Det är ju det alltså. Pengar skapas främst genom att bankerna skapar lån. Jag tror att det står i den här manualen eller så från Riksbanken. Det är 74, vad tror jag det står på. Sidan 74. Ja, det där är ju väldigt konstigt alltså. Och är det då konstigt att det inte har funnits någon transparens i det här? Och frågan är, hur mycket pengar är det där då? Är det mycket pengar det handlar om eller lite pengar? Hur menar, är det där? Man skulle kunna säga att det verkar på något vis som att en bedrägerikartell har varit i farten.
Lite grann så alltså. Det känns inte som det kan ha varit på enormt många andra sätt och vis. Det tycker jag inte faktiskt. Och ja, fantastiskt helt enkelt. Mm. Och det är ju någonstans det här med kartellerna där, Sinaloa-kartellerna och de här. Och som sagt, den här föreläsningen då, den geopolitiska uppgörelsen här och hur de här narkotikakorridorerna går då och så vidare. Det kan vara bra att känna till och gå igenom det ganska ordentligt där faktiskt. Mm. Och det är väl den som har områdena. Ja, typ 110 000 eller 80 000. Ja, jag vet inte. Runda slängarna. Det är tre stycken där. Så en av dem är det. Som är större då. Ja, och som sagt. Nu, ja. Folk vill ha säkra gränser. Mm. Det vill inte Joe Biden tydligen ha då. Mm. Konstigt. Och sen det med Gassman. Och Trump. Mm. Tiderna för utlämning, tid för gripande. Mexiko. Eriksson. Mm. Drogkarteller. Utan kommunikation. Mm. Geofencing. Mm. Ja. Oj, vad svårt det måste vara. Ja, herregud alltså. Att de har inte kommit åt dem tidigare. Alltså, nej. Nej, som sagt. Ja, ja. Det får man väl säga är lite pinsamt egentligen. Alltså. Ja, det här med vad pengar är och så vidare. Det är ju som det är nu. Och ja, det kommer väl upp hur mycket som helst. Och McCarthy. Idag kanske. Mm. Eller imorgon kanske. De där får jobba på med det där. Mm. Var det 1856 eller 59? Men de var kanske 57. Mm. Det gick då åt många omröstningar. Mm. Som sagt, det var då det. Ja, som sagt. Och ja. Vi måste inse alltså att det här kommer att bli helt annorlunda alltså. Allt har varit korrumperat i en eller annan omfattning. Och ska man komma åt det, då måste man göra det ordentligt alltså. Mm. Och då kan man inte hålla på och avrätta Hillary Clinton och så tro att allting har fixat sig. Det har inte gjort det alltså. Det är inte så. Ja. Och som sagt, det här med obskyra begrepp och beskrivningar och hattar och hej och hå liksom. Ja. Ibland måste man hålla lite i sagans tecken, så är det ju. Alltså, det, en del människor tycker det är alldeles för tråkigt annars. Ja. Det är jättetråkigt med mitt hummande hit och dit. Jag orkar inte lyssna för det, ja, nej. Alltså, ja, de vill ha kort, rakt och enkelt alltså. Mm. Mm. Ja, man ska inte så att säga, det är upp till var och en, men som sagt, det är säkert inte alltid lyckat för samhället att man resonerar på det viset alltså. Ja, sådär alltså. Mm. Och Donald Trump har sagt att han inte ska gå i den riktningen och bli talman, och det kan man väl säga så här, om man ändå bestämmer där, och man kan sitta ut på, utanför och bestämma, så behöver ingen roll. Mm. Det är ju så. Det måste ju ändå vara liksom så att förr eller senare måste ju, ja, amerikanska befolkningen begriper att de har ingenting att säga till om. Nej. Då behöver man inte ens ta upp valfusket. Om han redan bestämmer i kongressen. Mm. De kan inte ens välja talman nu. Det är uppenbart. Nej. Och det är uppenbart att han har kontroll över ett antal demokrater också. För säkerhets skull. I det här. Så måste det också vara. Mm. Vad skriver svenska medier om det här? Inte mycket, nej. Nej. Vad skriver de om legoknäktarna i Ukraina? Ingenting? Nej, inte det heller. Konstigt det där. Konstigt det där.
Utbildar vi folk? Eller? Jo, det gjorde vi. Vi var i England, ja, så många gånger. Ja. Oh, det där är ju märkligt alltså. Mm. Det verkar inte så bra alltså, för svensk vidkommande vad som nu kommer. Nä. Det verkar inte så populära. Sådär alltså. Oh. Det här är ju tjusigt alltså. Och ja. Oh. Och Twitter har ju hållit på alltså som ja, mer än vad man liksom ja, det är lite grann som det här valfusket alltså. Det har ju hållits på så mycket de har kunnat och lite till också. Det är helt otroligt alltså. Och det här med Rysslands troll och så vidare. Ja. Och ja, många konton kommer tydligen från Kina alltså. Mm. Ja, vem har tillgång till alla de här egentligen? Har haft det i alla fall, jag vet inte. Det är faktiskt konstigt alltså. Mm. Spännande. Det måste man säga, det måste man säga. Och det här eländet med ja, mexikanska säkerhetsstyrkor och de här våldsamheterna. Mm. Är allt det där bara på riktigt eller är det bara är det något annat kanske? Jag vet inte. Kan det finnas syfte? Mening? Men om det är så att underrättelsetjänsten har varit inblandad i det här. Är det inte någon möjlighet då att de bolagen som hanterar telekominfrastrukturen har varit inblandade i det här också? Inte? De här växlarna, transmissionerna alltså. Mm. Skulle kunna vara så alltså. Mm. Även om ingen har sagt något men ja, det är ju lite så konstigt alltså. Och Branson, ja. Mm. Det där är ju ja, har de någon ryggrad i Högsta domstolen? Ja, man kan säga så här att har de det inte så ska det också visas. Så. Att det är planerat. Mm, det är det. Det är ingenting som sker nu som inte är planerat för att komma till en viss given slutprodukt alltså. Som kommer att materialiseras längs vägen nu av utvecklingsriktningen. Så är det liksom bara. Men det går ju liksom att köra varianter på varje skede lite grann så där i alla fall. Och ja, men därmed är det liksom. Det är inte mer än så. Och ja, en karriär på Lugner, Fauci till exempel. Och ja, det här med. Och liksom tror du att det ska bli intensivt kaos under 2023. Ja, det är att säga så här. Och det är att dumförklara alla som arbetar för att motverka den djupa staten. Men alltså, det praktiska eller det verkliga eller vad man ska uttrycka det som i det här. Det är ju redan överspelat. Det här handlar om folkbildning. Det här är ett folkbildningsprojekt. Grundat på i botten då en amerikansk stingoperation som är påfylld med ett oräkneligt antal andra stingoperationer av olika slag och omfatt. Det är bara så. Och ja, som sagt, det här med att bli talman, ja visst, det är ju så, men då kan man ju säga så här, då blir det ju jättebråttom med många olika saker alltså. Mm. Så är det ju. Och då är man ju ja, då vad ska man, får man ju hoppas att de har kommit så djupt man måste komma då i saneringsarbetet av träsket. Mm. Och det är fajtisterna då som säger att nej, men det pågår ingen verksamhet att bekämpa den djupa staten utan Donald Trump är på samma sida. Mm. Ja, men så ja, så var det ju från början också med Vladimir Putin. Det var ju liksom inte ens de egna leden trodde de på vad de håller på sig. Sådär. Nej, men nej, nej. Titta vad han gör istället. Inte ens så alltså. Nej. Ja,
Så vi får väl se alltså. Mm. Helt enkelt. Och Kina hotar då med motåtgärder för den här covid-diskrimineringen. Mm. Helt otippat alltså. Vad sa om Sverige då? Tomt svart hål i den här pandemin alltså. Ja. Man hotar med repressalier då, alltså covid-diskriminering. Det är ju som, man kommer som på beställning i tiden här nu. Mm, och ja, det kan man väl tycka är passande. Det var väl välförtjänt om inte annat, får man väl säga i alla fall. Och jag vet inte egentligen, alltså någonstans också då i allt det här så måste man förstå att det går liksom inte att skita i allting och tro att det ordnar sig ändå. För det gör inte det alltså. Ju fler som skiter i det här, desto bättre är det naturligtvis. För den djupa staten. Men inte för befolkningen i övrigt. Så är det liksom. Och vi ser fortfarande inga tecken på att någon tänker skriva något om den djupa staten i svenska medier. Och det säger ju en väldigt massa saker också. Och om svenska mediers roll och förhållande till den djupa staten. Mm. Det är ju så liksom. Ja. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt alltså. Och ja. Det här är ju ett rätt så speciellt tillfälle i människans historia. Så man får väl någonstans också. Ja, acceptera att det blir, ibland blir det lite så här, det är mycket dissonans i huvudet på många människor, så är det ju. Mm. Så är det ju. Och det svenska folket är dömt att upptäcka sitt välstånd offret på den falska solidaritetens altare. Alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga om det, det är ju som det är liksom. Mm. Det är speciellt, alltså vad bygger det på? Ja, moderna krigets delar helt enkelt. Och vad vore signalvärdet egentligen om MacArthur blir vald? Ja, blir han vald till talman så kan man ju säga så här, det är helt säkert att Donald Trump bestämmer allting. Det kan man ju säga sådär. Mm. Och blir han vald i 17:e valet, då blir det ju nästan lite skrattretande, så löjligt. Mm. Då är det liksom åker runt i cirklar och gör långnäsa liksom. Mm. Så. Och det här är den tid vi lever i nu alltså. Mm. Och man kan säga så här att den svenska försvarsmakten, om den ryska tomten i skärgården, och man kan säga ryska tomten kanske. Mm. Och som sagt, försvarsmakten vill inte kommentera en eventuell samverkan med andra myndigheter, eller Skatteverket kan inte kommentera enskilda ärenden utanför det som angetts i beslutet, skriver Maria Ekman, pressekreterare på Skatteverket, i en kommentar alltså. Mm. Men är det så här då att, tänk om det är ryska, han har betalat skatt i Ryssland till exempel. Mm. Hur vet man det? Att han inte har gjort det. Mm. Ska man ta de pengarna av ryssarna då? Eller? Hur tänker man så? Han ska betala på två ställen. Eller? Mm. Men om nu Ryssland har skickat hit oligarker för att se hur korruptionsbenägna befolkningen är i till exempel Sundsvall. Mm. Glöm inte vad Lavrov sa där heller. Alltså. Han förväntade sig att angående Kubal, det är det Paskas bolag alltså. Mm. Det är det Paska finansierar Mittuniversitetet. Mm. Mm. Förväntar sig ingenting för dem, han bara ger dem pengarna. Mm. Mm. Och de lärarna som har tagit extra sidopengar, de... Mm. Ja, undrar om de... Ja, finns det, kommer att upptäckas kopplingar i det här sammanhanget då? Mellan olika, till exempel till KU, vad som är den gemensamma nämnaren i det här sammanhanget, det tror jag vi alla förstår. Alltså, så det är frågan om när alltså, det är frågan om när och vilka vägar det ska ta för att det här ska exponeras helt enkelt, det är vad det är det här. Ja, det är, ja, som sagt,
vi får väl se inom den närmsta tiden vad som händer. Och följer de konstitutionen i USA, det här med Carrie Lake till exempel? Det är inte så att det här kommer dra ut på tiden hur länge som helst i det här skedet, men sen är det ju en massa nästa skede, efterkommande skeden i alla fall. Det är inte så att klockan stannar och allting bara återgår till det forna. Nej, det är det inte. Får aldrig ner katten i lådan igen. Om vi röstar en gång till så, ja, visst. Säkert. Jättebra. Utan att ha namnteckningen på valsedlarna. Det blir säkert lyckas. Faktiskt. Ja, och 150 000 röster i Wisconsin hade ingen adress alltså i Wisconsin. Och så vidare. Och där står vi nu. Och med det, kära vänner, så vill jag väl påstå att vi har gjort det här idag då. Och ja, man kan väl förvänta sig att ungefär som vi har sagt från början då, att det här, vad kommer det här mynna ut i? Och det kommer någonting hända med EU, någonting kommer hända med NATO, någonting kommer hända med Israel och så vidare och så vidare och så vidare. Och det här kommer slå in i Sverige hårt från den amerikanska inrikespolitiska sidan, och ett momentum i det här skapas genom situationen i Ukraina. Så. Så är det, kära vänner, och en trevlig fortsättning på det nya året här då. Och så hörs vi absolut senast på måndag. Så önskar jag er en trevlig helg.